Ja, men kom igen nu Peter, nu kör vi ju. Det står där. Redan de gamla grekerna visste värdet av teatern som konstform. Shakespeare spelas runt om på scenerna i världen varje dag. Men var står den svenska teatern idag? Det undrar vi. Vi har ställt frågan och får självklart svaren av konstprofessorn Petra Mede. Den svenska teatern som konstform är dålig. Redan under mina tidiga år i Donetsk jag fick lära mig att teater handlar om liv och död. Jag kommer nu idag att recensera svensk teater. Här jag nu står i Kulturens Vagga mitt i Stockholms centrum. Vi har Stockholms stadsteater, Kulturhuset. Jag har varit och tittat på en folkefiende av Ibsen. Den var inte bra. Den var dålig. Petra ger Stadsteatern en folkefiende av Ibsen en bomb. Jag är nu framför Dramaten, den kungliga dramatiska teatern i huvudstaden. Jag har sett Den girige av Molière. Det var inte bra. Det var dåligt. Den girige får en bomb av Petra. Kära kulturkonsumenter, jag har nu tagit med er till Gubbängen. Vi ska här se teater. Vi kommer att se en mycket smal pjäs, Exkrement av Dominika Perczynski. Den kommer att spelas på Garderobsteatern, fyra trappor upp. Bist du krank? Nein, ich habe Angst. Nu, det är teater. Liebst du mich, Wolfgang? Aber ja, Dieter.